såg du inte skylten där uppe? Vilken skylt? 50-skylten. Jo, vad då? Ja, 50. Du ska hålla hastighet i varje fall när man är på väg att passera de 50 åldersmässigt. Jaha, jag trodde det var minimum 50. Ja, du. Ska vi inte skoja med lite mera och gå hem till dig och prata om hastigheter och ålder och så vidare, va? Ja, det går bra. Du är välkommen. Hej, gör det. Hej så länge. Torsten, för en liten stund sen då var vi på Karlskoga motorstad vid Gelleråsen. Och nu sitter vi här i Kristinehamns skärgård vid din sommarstuga. Vi höll väl hastighetsbegränsningen ifrån Karlskoga? Jajamän, det gjorde vi fint det. Ja, jag lekte lite grann med 50 och hastighet. Det kan man ju associera på flera sätt. Du fyller ju faktiskt 50 i dessa dagar. Ja, det stämmer. Och det känns ju på lite olika sätt. Dels så tycker den att det är någon liten vändpunkt i livet på 50. Men själv tycker jag väl att jag känner mig som 40. Du är född i Kristinehamn? Jajamän. Född uppe vid Källvägen, nästan vid Folkets park. Ja. Är dina föräldrar Kristinehamnsbor också? Nej, de har sitt ursprung i Västergötland, ifrån Karlsborg, ja, utanför Karlsborg, stället som heter Mulltorp, där pappa är från. Men de hade en firma här i stan? Ja, Palmers Express i slutet på, på 40-talet. Har du jobbat där också? Nej, vi flyttade från Kristinehamn 52, då var jag ju 5 år. Sen kom vi tillbaka som tur var 59. Och det, tur med det var väl att hade vi bott i Småland då tror jag inte motorintresset hade tagit överhand. Nu gjorde det och första sommaren här 59 då fick jag åka med några grabbar från Varströms där jag sommarjobbade och tittade på Gelleråsen. Och det, då minns jag tankarna var att här ska jag åka fort en gång i tiden. Motorintresset, kom det tidigt? Ja, det tror jag. Jag har ju vi är ju 4 bröder och Gunnar, en av mina 3 äldre bröder, han har ju varit väldigt motorintresserad. Och jag minns väl på Södermalmsskolan att jag hade transistorradio med mig 1963 i januari. Då var du alltså 14? Nej, då var jag 16. Jaha. 63. Ja, 63, ja. Mm. Och då var jag sista klassen i nian. Då hade jag transistorradio för att följa Monte Carlo-rallyt när han vann det med Karlsson på taket. Men började inte du lite tidigare med bilorientering också? Något år tidigare? Jo, det stämmer. Jag ville ju bli kartläsare då som brorsan. Och jag glömmer inte, vi var i MHF-lokalen i källaren bakom gamla Systembolaget på Spelmansgatan. Ja. Där hade MHF en lokal och Runberg bland annat hette en av ledarna för en kartläsarkurs. Då var du inte med en 14? Nej, då var jag väl 14. Det var nog 61. Och då vet jag att han skrattade många gånger jag träffade honom, för då glömmer han aldrig när vi skulle åka vår första tävling. Då frågade jag redan då, vad blir det i pris? Och det har jag skrattat åt många gånger. När fick du körkortet? I augusti 65 fick jag körkortet och då var inte det mer än några dagar efter det. Så faktiskt var jag den första som åkte rally med Stig Blomqvist. För då tältade vi i Finland på 1000 sjöars rally i augusti 65 och vi åkte Saab då 2-takt. Och det är roliga minnen. Men sen så började du tävla som förare själv alltså? Det gjorde jag. Sen hade jag en gammal Saab som vi hade gjort i ordning och körde rally, så jag var väl bland de snabbaste i Sverige för att få seniorlicens. Och vi åkte första tävlingen i Storfors vet jag. Sen åkte vi ju tävlingar med Saab i många år fram till, och sen åkte jag ju in i det militära. Och först gick jag handelsskola, handelslinjen på KPS, och sen gjorde jag militära i Karlsborg som bilförare på F6. Och sen blev jag bilförsäljare hos Varsens i Karlskoga 69. Men hösten 68 hjälpte Ingvar Pettersson mig. Så jag fick låna en racerbil och ta licens för formelbil som det hette. Så debuten skedde i Formel 3 våren
69. Så i formel? I formel 3. Ja, det är den. Det var den snabbaste klassen och där var det Ronny och Reine. Ronny Petersson och Reine Wisell härjade. Som du var det god vän med er då? Ja, väldigt god vän kan jag säga. Vi var ju, dels trampas vi ju på banorna där han oftast var långt före. Och sen flyttade han till England 70 och då passade jag på att vinna SM ett par år när han hade flyttat till England. Sen bodde jag ofta hos när jag tävlade i England. Så umgicks vi ju väldigt mycket faktiskt fram till han gick så tragiskt bort då, i september 78 på Monza. Mm. Det här du körde idag i Karlskoga här på Gelleråsen, gokart, har du tävlat i det? Nej, det var inte så populärt när jag växte upp. Det kom väl jämt efter mig om jag säger. Men Ronny var ju väldigt framgångsrik på gokart. Mm. Vi fick se dig också idag köra en annan sportbil. Vad var det för bil egentligen? Ja, det var Mitsubishi. Tog hem till Sverige ett fåtal som kallar 3000 GT och det här var en av dem. När du körde det på Gelleråsen idag med den bilen, vad var du uppe i på raksträckan? 200 var väl uppe i slutet på långa rakan. Men sen när du, jag var inte sen utan då när du tävlade på Formel 3 och sen var det Formel... Sen var det Formel 2, 73, för en engelsman som heter Surtees. Så körde jag, bland annat fick jag ju Karlskogas banrekord som står så än idag. Och det är ju många förare som har kört på Karlskoga så det känns väl ganska roligt att jag var den som fick det banrekordet och ingen har kört fortare varken förr eller senare och nu blir det ju inget eftersom banan är ombyggd. Blev du inte svensk mästare också någon gång? Och det var 70-71 och sen fick jag silver 69 efter Ronny och sen fick jag silver 72 och sen flyttade jag upp en klass då. Ja. Blev du, hur var det hemma? Blev du... Ja, det var väl så att de stöttade mig och tyckte det var kul att jag tävlade. Men det är klart de var väl ängsliga också. Vi var ju i Brasilien och vi har varit i Afrika och vi har varit i Libanon. Och jag har ju rest i 50 länder och tävlat mer eller mindre och det är klart att det var nervöst hemma. Vad körde du i Brasilien för sorts? Då körde vi en sån där temporada som fem tävlingar i Brasilien. Det var 71 januari, februari. Och det var alltså vilken klass? Formel 3. Formel 3 det var ett tv-bolag i Brasilien som bjöd in de
10 bästa från Europa. Europamästerskap? Ja, det körde vi på Karlskoga och i England. Och där vann vi ett par år, jag och Ronny och jag och Kotolinski. Så det var ju kul. Mm. Formel 1 då? Ja, extra klassen. Det avslutade väl min resekarriär mer eller mindre då, 1975. Då fick jag köra Formel 1 i Monaco och i Anderstorp. Och jag måste väl säga att då var jag ju 28 år. Och det var väl så att bilen for iväg med mig. Jag kände mig nog inte nog tuff att hävda mig med Formel 1. Jag tyckte det var lite för tufft för mig. Och därför så stannade jag av där. Och tyckte väl några år att det var synd, samtidigt som jag i och med Ronnys bortgång kände att jag gjorde nog rätt som slutade med ett. Blev du rädd? Ja, det kan man väl säga. Det är väl det rätta uttrycket för det. Ja, det är inte bara motorsport du har sysslat med. Du har ett yrkesliv i övrigt också. Ja, jag har väl prövat på mycket. Jag är väl hungrig på att se och få något. Jag vet inte, jag har ju fått några betyg genom åren och det står ju entreprenör och entreprenöranda. Och jag tycker väl, det är väl lite kul faktiskt att skapa något. Och när jag höll på som bäst så var det mycket järn i elden. Jag bland annat gjorde jag ju ett diskotek här i Kristinehamn som heter Klubb Zebra. I Villastan, ja. Ja, som levde många år. Ja. Där var ju Brostedt med och byggde åt mig. Och en väldigt positiv entreprenör det också. Sen hade jag budbil i 11 år som gick bra här. Mellan företag körde bud. Och sen så öppnade jag en båtbutik ute i gamla skärgårdsbutiken. Och har drivit en marina i flera år och det var också kul. Och allt jag provat på har lyckats mer eller mindre. Inga obetalda och ingen som har fart illa. Var inte du knuten till Polarvagnen också? Jo, sen 75 så har jag faktiskt, där gjorde jag 6 år. Nästan 7 år var jag knuten till Polarvagnen. Det var ju de som sponsrade mig i Formel 1. Och sen fick jag ett marknadsjobb på Polarvagnen. Och sen blev det så att jag fick chefsjobbet i Stockholm 79 i januari. Flyttade jag upp till Stockholm. Och där bor ni nu? Ja. Men nu bor ni naturligtvis här nu sommaren i själv. Ja, nu varje sommar. Vi har ju haft det här stället i 25 år. Och varje sommar så lika kul det är att komma hit och öppna det i maj, juni. Så känner jag att lika kul är det att stänga i augusti, september. För det känns bra med Stockholm. Det är mycket affärer och en bra puls. Och jag känner att det är en bra kombination. Du sa 79 i Stockholm, men var ju inte i USA ett tag också? Jo, vi flyttade upp till Stockholm och bodde i 3 år. Sen fick jag ett 3-årsjobb genom Lasse Larsson i USA och flyttade till Atlanta, Georgia. Och där var vi då som sagt i 3 år på ett kontrakt. Och det var ju väldigt lärorikt. Och då hade vi en dotter som var 1 år. Och grabben, den äldste, Marcus, han föddes ju i Atlanta så han har ju dubbla medborgarskap. Och det var socialt, tror jag, det är 3 kanonår, men det är väldigt svårt att komma dit och börja med affärer. Du bor i Stockholm nu, vad har du för jobb där? Ja, vi bor på Lidingö och jag har mitt jobb 2 minuter från min bostad. Så för att vara i Stockholm så tror jag att man kan inte bo närmare, för jag vill inte ha långa sträckor att pendla. Jag har ett företag som omsätter nästan 30 miljoner i bilar. Och det är mitt på Lidingö och det har varit lite inriktning på sportbilar eftersom jag har det förflutna med motorsport. Men annars säljer jag alla sorters bilar. Är ni flera anställda? Ja, vi är totalt 3. Är din hustru med kanske? Hon är också med och hjälper till och sen har jag ju naturligtvis en revisor som jobbar med papperna. Och sen har jag en kille som sköter servicesidan. Ja, din hustru. Du bildade familj 1970. Ja, jag träffade henne 77, så det är ju 20 år nu. Men vi gifte oss i samband med att vi flyttade till USA 81. Sen har vi 4 barn. I åldern? Jenny som är född 81 och Marcus född 83. Och sen fick vi en sväng till, så vi fick en Louise 91 och sen fick vi då en Jakob 95. Du har sysslat med mycket.
med anknytning till motor till stora delar. Men du har också ett litet i varje fall bakgrund som politiker också i Kristinehamn. Ja, det stämmer. Jag var med i Moderaterna i Kristinehamn i många år och jag var ju med uppe i fullmäktige, men jag tappade väl lite grann av smaken för politikersidan när vi byggde. Jag var ordförande i tennisklubben och Lasse Larsson var snäll nog och gav en peng för att bygga en tennisstadion. Och jag kommer ihåg att sossarna som styrde Kristinehamn, de skulle inte ge någon mark till Lasse Larsson till någon tennisbyggnad, utan det fick jag åka in till A9 och vi tillsammans med Gösta Mittag-Läffler åkte till Fortifikationsverket och fick marken där tennisstadion är byggd nu och den invigdes 1975 har jag för mig. Spelar du tennis fortfarande? Jajamän. I Stockholm? Ja, spelar ute vid Lidingö alldeles bredvid där jag bor. Är du intresserad av annan idrott också? Jag är allätare inom idrott. Jag missar sällan en Degerfors-match om jag bara har tillfälle. Så ser jag Degerfors naturligtvis. Jag har följt dem ända när de var nere i trean och vände. Och ända från 1959 har jag varit på Stora Valla. Och sen följer jag Färjestad som hockeylag. Och det är ju populärt då i Stockholm som du förstår. Mm. Och sen så har jag min grabb nu som är väldigt aktiv både fotboll och hockey. Och det är väl de största glädjeämnena just nu tycker jag. Det är att se barna och hålla på med idrott med dem. Jag pratade med din lille grabb, tvååringen här för en liten stund sedan. Och han sa... Sveriges bästa fotbollslag, det... Ja, det är Degerfors. Det sa han entydigt. Ja, jajamän, det har han lärt sig. Det är det första han ska lära sig. Det är pappa som har lärt honom. Ja, jajamän. Mm. Ägnar du mycket tid åt familjen? Ja, inte tillräckligt naturligtvis. För det är ju... Där har man väl det dilemmat hela tiden. Att det ska stå och väga mer arbete och öka inkomsterna eller mer familjeliv. Och sommarstugan som sagt, ja. Ja, här har vi ett fantastiskt, som sagt var, lika tråkigt det var i fjol med dåligt med vatten och dålig sommar. Och så får vi en sån här fullträff i år i samband med min 50-årsfirande. Det tycker jag blir kanonkul. Och det firar ni här ute naturligtvis? Ja, det gör vi här i glada vänners lag. Jag har sett dig, jag ska avsluta det här intervjun som var trevligt att få vara med. Dels på Gelleråsen och inte minst där ute vid din sommarstuga. Förra gången jag var här och hälsade på det här, då stod jag på bryggan och blickade ut över Gjutviken och dök i. Kan jag få se det en gång till göra det här? Det går jättebra det. Tack ska du ha för intervjun. Ja, tack så då själv.